Vet du i vilken europeisk huvudstad det blivit populärt att skicka sjukdomar med posten? Får jag bara ta om det? Om man kan det, ska man säga det då? Fan, du kan det! Du tar en annan. Då var det Budapest. Ja, Budapest. Det stod i en hälsotidning. Jag är en ung tjej och när min kille klämmer på mina bröst så blir jag lite blöt i trosorna. Kan jag ha vatten i lungorna? I Norrland stavar man ju ganska konstigt. Tänk att stava Umeå. Umeå, ja. Hur ser man att en bil kommer från Jamaica? På registreringsskyltarna. Varför blir dvärgar ofta förkylda när du tänker på hotell? De dricker i minibaren. Ja, men de hänger i minibaren. Det är bra. Det är jättebra. Vad fan är Glenn någonstans? Jag vet inte hur scenen är. Mm. Den har du hört förut. Lite. Alkoholister. Alkoholister måste vara de enda A-lagare som sitter på bänken. Ja, det har du rätt i. Är det inte konstigt att Evert Taube skrev så många valser? Han bodde ju på Vinga. Då borde han ha skrivit fyrtakt. Ja, det kan man ju tycka. Det hade varit mest logiskt. Jag vill säga att Jesus hade sin tävling med lärjungarna. Vem tror du vann? Ja, det är snyggt. Jesus på walkover. En fågel som alltid kommer tillbaka och går tillbaka hela tiden och ändå och så ger den en grej i trafiken samtidigt alltså. Vet du vad det är? Återvändsgata. Fan vad dåligt. Fan vad usel. Nu ser jag lite tatueringar. Jag svimmade när jag var tatuerad med. Total blackout. Vad är det för lika med en motorcykel och en örn? Vad heter världens fattigaste kung? Kungkurs. Det var en AIK-are som andades med röven. En dag satt han sig ner, så dog han. Ingen som fattar någonting. Man kanske får klippa bort det. I vilken saga användes mest toapapper? Alibaba och de 40 rövarna. Och kolla en hund men kolla. Åt helvete fel. Du skulle bara säga kolla en bil med en hund i. Ja, en taxi, ja. Yeah.